Sofialäktaren skickade ut en kravställande kommuniké skulle man kunna säga, där man pratar om... Ja men till exempel så står det en rad här. På vissa, lag har, på vissa håll har laget beskyllts för att ha fått luften att gå ur läktarna i år. Det må vara en rimlig förklaring, däremot inte en rimlig ursäkt. Och man har pratat om junisar och mittbenor, mentalitetsbrist på Sofia och så vidare. Och Det här är ju någonting som upplever har varit en diskussion på läktare också, läktare. Man har frågat, oh, ja. eller, här, kritiserat lite grann stämningen på ståplats trots att det har blivit mycket fler. Då och då har vi vår frågeställning här. Publiken växer, men har stämningen blivit sämre? Hur upplever du det, Marcus, eh, hos er? Ja, men det har varit klurigt. Man märker att det är väldigt många eh, nya och yngre som har kommit. Vilket... Är jävligt roligt att det har hänt mycket. Mm. Man ser väldigt, eh, ja, men väldigt många nya på, på läktaren. Det är, det, är, det är unga, det är fler tjejer också. Så att det, det har ju blivit mer, mer spritt. Eh, sen önskar jag att fler äldre stannar kvar, att man inte sticker sig lättvindigt heller och bara titta bort. att ah, nu, nu har jag nog gjort mitt. Servo. Du är 24, liksom. Det <laughs> har minst tio år kvar. Typ, att göra det här. För om vi, ska, vi ligger många år efter vad, vad de gör i andra länder. Där De har pysslat med det här sen tidens begynnelse. I stort sett innan, fan, kanske innan du föd, ens var född, Jompa. Det kan liksom vara så långt tillbaka. Men de ligger så många år fram. Nej. Där, där finns det ju en, en, en medelålder som kan vara... Alltså, inom, Nånstans kärnorna och, och, och de som har stått länge, som är mycket högre än vad det är i Sverige. Ja. Här, här är det liksom runt 20-strecket någonstans. Men där borta är det folk som är liksom 60, 70, eh, 50 bass som gör det där liksom, år ut och år in. Och Det vore ju jävligt fett om man kunde bygga en sån bas. För Det betyder ju också att, att publiksnittet överlag kommer höja så många många äldre också hänger kvar. Mm. Eh, definitivt. Så att I år har jag varit det svagare år än tidigare. Det kan vara jävligt bra, men med fler nya personer in så så krävs det ju ett, ett, ett jobb av oss andra som är lite äldre. Att mm. få dem att hänga med och föregå med ett gott exempel och försöka, försöka inspirera de andra. För Där är man i en sökande ålder. att Man vet inte riktigt vad man gillar. Alla de där nya kommer inte vara kvar till nästa år, för att det var inte deras grej. Man provar att köpa, man kanske inte har råd med ett säsongskort till nästa år. och Det är massa grejer som kan, kan spela in. Man fick det i och present. Eh, alla kommer nog inte finnas kvar, men när man står just på framförallt Sofia Neder ja, men då kommer det med en, en kravställning att där, där ska det vara en viss mentalitet och ett, och ett visst drag. Och Man beter mm. sig på ett visst sätt. Och annars finns det ju andra sektioner för de som vill göra annat. Vi har en övre, vi har och liksom också, man kan sitta och och stå med lite det man vill göra. Så att det, det ska absolut vara en kravställan. Ja, för Det är lite märkligt, att för när liksom, jag besökte ståplats första gången när man var ganska ung, då minns jag det som att det var ganska tydligt att här är det en tydlig klick som sjunger och här gör man det. Om man känner att man inte vill göra det då kan man ställa sig ganska långt ut på sidan. Nu känns det som att när till exempel norra är utsålt varenda match, då kanske det är samma kravställning överallt. Men det, det har ju varit ganska naturligt hur man ska agera. Så det är lite... Jag kan bli lite förvånad över att folk uppenbarligen inte vet hur man då beter sig jo, på Jo, men det, det, det blir väl naturligt när när, när det kommer mer folk, alltså det är nya människor som inte vet hur man ska bete sig på en ståplatsläktare. Mm. Och det är precis så som du säger. Vi som är lite äldre som har många år på ståplats på, på, på nacken, vi måste ju liksom utbilda och uppfostra de här människorna. Så här beter man sig och speciellt så här beter man sig inte på, på, på en läktare. Liksom. Och det, det, där, där, är det ju, där har man ett jätteviktigt jobb att göra. Och problematiken, den, den har ju även vi. Liksom att Folk gör tre år på norra, och sen har man ju, dragit sitt strå till sacken och så sätter man sig på sittplats. Då, mm. då, alltså, då, då blir det ju så att då måste det ju fylla på med nya människor som inte vet riktigt hur det fungerar. Och, ja, det börjar jag om och börjar om och börjar om. Exakt börjar om, så. så liksom. det, det är det. Jag reagerar det, det på det. den här. Jag tycker att den här... Ja där kom den upp. Mot den... nej, nej, nej något annat. Jag, ja. jag reagerade på den här. Ja. Mot den moderna mittbenen. Det var faktiskt väldigt kul att de skrev ut det. Jag såg att såga folks val av frisyrer. Det, de det, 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 det har ju varit i alla år. När man själv dök upp hade man liksom någon, någon konstig liksom, snedlugga av något slag. Och det, ja. det föll väl sig inte i godan ro med, med det äldre gardet. Så att det, det där kommer ju alltid finnas. Det är ju lite banter som finns med. där. Och, ja, klart, de ser ut som spelarna på plan också. Alla kidsen som kommer upp har den frippan. Så att det, ja. finns ju, det är generation per generation som, som har någonting. Ja, precis, jag är, är glad att jag för slapp pottfrillan. För det var <laughs> Man kunde reta sin storebror i stället som hade den. Vad har du på dig? <laughs> ja, det är ju en symbol för den generationen. på något. Ja, sätt. Och, verkligen. Då är det väl så de väljer att skriva det. Hur upplever du det på Bajens då? Alltså för det, första så är det, det här är ett sundhetstecken, att man går ut. för att det, kring Det är så jävla blandat med folk på läktarna så att det finns ju inget naturligt forum. Twittertrådar och så där, men du missar ju 99 av alla som står där på läktarna. så mm. att Det här är ändå något som, som ganska många kommer läsa. De som har ställt sig i klacken vet vad som fria läktaren betyder. Och så det är ju snyggt. Men det här, för så här hade ju vi för några år sedan mm. när det började, när liksom vår boom var verkligen slog i taket. Och att liksom, då hade vi, det var ju nytt folk och sådär, och folk skulle lära sig. Det ett jävla tjafs som att man inte skulle stå och fota under matcherna. Och sådana saker. Så att det känner igen det. Liksom. Nu, däremot tycker jag det har varit ganska lugnt i år. Det, är som att, det har varit mer snack om tifo. Att det, det har ju varit bra stämning hela tiden. Vi har faktiskt haft lite mindre folk än vanligt men det känns inte som att det är Klacken som har stannat hemma utan det är nog säsonger på kanske över och sådana där som har som har stannat hemma när vi har tappat 3 000–4 000 vissa matcher. Mm. Så att det känns, jag tycker inte, I bankklacken känns det som att det är ganska harmoniskt just nu. faktiskt Det ja. det är precis det där. Det har ju, alltså, nedre norra för oss det är ju rena ungdomsgården. Mm. Men de, har ju börjat hitta, de hittar ju sitt shit också. liksom. Mm. De, Ja, många ultraskulpteringar från oss har ju flyttat upp och vi har ju trumman mittemellan. Där, och man ser att det börjar liksom sätta sig där nu lite grann. Och mm. Många av de här äldre garderna kör ju på långsida stå nu för tiden. Det är lite synd, för då blir det... Det, det ska ju vara hellre upplandat som det var på gamla Södertälje också också. Liksom. Betedde du illa där så fick du ju lavett. Jo, men det ska ju vara merparten av folk som är... Alltså, om vi ska räkna procentuellt så ska det väl sitta på kanske 70 rutinerat folk och sen har du 20 eller 30 som kommer in, nytt folk, så lär man upp och sen flyttar det som man har det. Mm. Det känns ju lite som att det har blivit liksom procentandelen nytt och gammalt folk har blivit närmat sig 50-50 lite. Alltså på norra. Mm. Eller på Sofia Läktaren för den saken så Det är för mycket nytt folk och då blir det de här diskussionerna. Jag, jag gjorde förra matchen, nu ska vi se, Halmstad hemma stod jag på Norra Ungdom. Eh, bara, lite mot hörnet där va? Ja precis, med hörnet östra norra bara för att ja, men träffa de, de yngre lite sådär. Mm. Eh, och de, har ju, de hade en dedikerad som, som sprang runt och jagade folk som plockade upp mobiltelefonerna. mobilerna. Alltså han, han var 12 bast, 12 okay. alltså så 1,22 lång. Så fort någon plockade upp en telefon så skickade de honom. Då bara uh. kutade han upp. Bort med luren! Alltså så så att, eh, de vill ju liksom lära ut det här i, i tidålder. Och jag menar, När 12-åringar gör det mot 12-åringar vad va säger att vi inte kan göra det mot en 20-åring på alltså det är det som man måste vara lite jobbig mot nytt folk för att de ska fatta för annars så kommer ju det här som vi har byggt upp stagnera om, de, om vi släpper in mm. liksom, mittbena-kulturen in och Tiktok-generationen och de får ta över våra läktare. Liksom. Mm. Ja. Sen, det är ju en jävla bra grej att ska svenska ju het, mm. ser vi ju från andra klubbar också. Det har aldrig varit mycket sporter på våra bortaläktare. Både Kalmar och Degerfors fyllde sin jävla... Ja. Och så. Så att det, är ju, det är ju något positivt med det, men det ska, ja, det, det ska, ska läras upp på rätt sätt. Folk kommer ju för att de hör om det och läser om det. Och mm. bolarna snackar om det. Ja, det är också mm. det. Jag kan tycka lite så här... Problemet på en läktare är inte att du tar upp telefonen. Jag, menar, jag har tjej och två barn hemma ibland. Jag måste kolla om, om nånting har hänt. Liksom. Ja. Alltså, så, så det är inte problem. Problemet är väl när du står och fokus ligger på din telefon eller du står du och spelar in Tiktok-videos. Alltså, då blir det ett problem. Mm. Att jag kollar ett meddelande eller att någon som är där svarar sin mamma när man är hemma, det är inte problemet. Men ibland så... Kan jag tycka att man överdriver problemet lite grann med mobiltelefoner? Mm. Alltså man, det måste ja, finnas ja, en rimlighet. Man gör väl för att liksom skicka lite ljus på det också. Att vi får höja upp det lite mer. Så att så här, I vissa fall ser man det skitmycket, i andra fall inte. men så här, det, det är något här och, var och det blir mer bara. Att och landar i vad som gör. Då får man ta det lite mer. Det är väl vad media gör med allt som är farligt. Att det är lite farligt, men Man målar upp det till den stora bilden mm. så att många mm. fler ska se det. Mm. Så det hänger med även där. också. Då. Men, men det är klart jobb finns att göra och fler kommer vi bli. Är för varje år nu framåt, alla, alla klubbar inte ni kanske, ni håller på att liksom deklarar här, det går neråt, så får ni köra, köra om igen, ja. nej men det kommer ju komma fler och fler till, till Allsvenskan överlag mm. så det är klart att det, det är resor som alla lag kommer behöva göra på olika sätt, till och med mm. BP har ju fler än en bil på bortamatcherna nu ja, det kan man liksom se, man undrar vad, vad dök ni sju pers uppifrån, det är bara den gamla gubben som var där förut mm. så det händer ju på alla fronter ja nej, Jag minns när jag var på ett av de hockeydärmarna mellan AIK Djurgården för Ja, när var det här? 2012, kanske. Mm. Ehm, då så, du vet, Man står och sjunger. Och jag var ju helt engagerad i matchen och hade typ aldrig sjungit så mycket som jag gjorde då. Och sen tar man en kort paus, och stämbanden började liksom, ge med sig. Och precis då när man bara vilar lite då får, man, får man en liten knack på axeln av någon, obehaglig äldre man. Så bara du, här sjunger vi, va? <laughs> jag är bara så här... Okej, okay. här sjunger vi! Ja. Sen dess så vet man att här sjunger vi. <laughs> ja, det kan ju bli lite analt ibland. Alltså. Ja, Man får ju ha lite man Kanske inte första gången, man tittar, men om man dyker upp i liksom minut sex... Så är det, så här, så här, det är sju gånger liksom, står och fipplar med någonting. Så här, ja. nu, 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 nu åker sågen ja, alltså, är, är man... Jag fick höra, när jag stod och pillade med telefon när jag var 13 var det någon som knackade på aktien. Exakt samma upplevelse. Ja. Nu har du pillat på telefonen, jag vill inte se den där en gång till för då mm. åker du ut. Alltså, jag var 13 bast, det här var ju någon i, i, i liksom min ålder idag. Mm. Vilket gjorde att, det är klart jag plockade fram mobiltelefonen någon gång men jag lärde ju mig att så här, det här är de reglerna och normerna som finns här. Och man behöver inte gilla dem, men man behöver heller inte stå på ståplats. Nej. Det finns jättemånga andra platser på, på både Tele2 Friends. Köp mm. där i sånt fall.